Nej men hallå där och hjärtligt välkomna hem till Jocke här på Spelsvin. Vi ska kika in i ett spel som heter Delta Force som har en öppen beta just nu. Så att det här är första anblicken. Jag har ju kikat lite settings bara. Typ vad mer än så har jag inte gjort. Gear up and fire away. Tactical turmoil, havoc warfare eller campaign. Kör vi! Spotlight. Det här är showen där vi pratar om vad vi vill. Något spel, en joystick lite till. Och det här ska ju då ha någon form av BR-läge. Jag har ingen aning vad vi gör oss in på här nu. Jag hoppas ju på... Man är ju alltid ute efter den här adrenalin-rushen som PUBG gav oss i början. När det gäller de här BR-spelen. Spelar mycket Delta Force back in the days. Back in the days, när vi snackade Delta Force 1, 2, typ 3. Sen dess har väl den här spelserien tagit en liten paus, typ. Men nu är den alltså tillbaka igen. Vi får väl se vad det blir av det hela. Men jag har hört ganska gott. Så vi hoppas väl på en härlig stund tillsammans. Eliminate enemies to get items. Being eliminated results in losing all carry dice. Prepare to open fire on enemy targets. After being eliminated, you will lose all gear and weapons. But it's your victory this time. Go collect your spoil. Double click or drag to pick up items. Don't miss ammo resupply. Ammo must be replaced. Oh, chest rigs first reloading. Okay. Men, ta över den. Okay, vårt inventory är här. Da-da-da-da. Vi har lite sånt. Hjälm. Kan bara prova lite olika bössor, kan vara kul. Mark the safe on the map. High value container. Okej. Okay. Ja, det är väl bäst att vi gör som de säger här nu. Use the recon arrow to explore the area. Recon arrow. Okay. Enemies detected. Guns up now. Men grabben drog. Grabben käkade typ 4 skott. Winner, you can collect your spoils. Approach the crate and press F. Basic what? Vad är det där? Basic survival kit. Ja, 2. Muscle booster. Sure, sure. Massa skatt. Fetare väska eller? Nej, kanske inte. Jaha, jag har också en sån. Den här då, tactical. Ska vi se om det har någon typ av level 3. Ner, pil ner. Level 2. Mm. Jaja! Lite låg. Svenskt. Exchange these items for funds at the black site to get better gear. Hold on. Kan se vad de är värd. 90. Ja. Det är en nice grej. Nice grej att man kan se på en gång. Fan, jag älskar att de här spelen har kommit lite mer, alltså det är Tarkov inspirerade lite extraction games. Once the countdown is over, you'll be safely extracted with the items. Det här är inte det här är en extraction. Stay vigilant. Just nu i alla fall. Take note of the remaining time.
and make sure to reach the extraction point before the countdown ends. Med god känsla. Jag vill skita searchen här. Men okej, okay, come on. Okej, okay. Vi måste höja lite sens, keyboard, mouse. Det är ändå ovanligt, jag brukar alltid ha jävligt låg sens. Successfully extracted. Next, the spoils will be tarried. Jag spelade ju en del DMC-läget som kom till Warzone. Jag var ju typ den enda som gjorde det. Operation level 1. Oj. Hopp. Nästa. Move all to move all the items to your stash. Okej. Vad är de här grejerna då? Welcome back to the black site. Please read the information before making any decisions. Have fun exploring. Jaha. Fattar. Okej. Okay. Okej. Mycket skott brukar ju vara en... Men du, vart har vi någon mag då? Eller? Laddan. Magen? Eller? Är jag dum eller? Vi har inga mag. Don't call me mister. Call me doctor. Ingen aning vad fan jag håller på med, vet du. Jag känner så här, vi kör. Se, black site. Zero Dam is full of dangers. Be very careful. Ja, quest. Zero Dam used to Zero Dam extract one. Okay. Vi ska köra Zero Dam verkar som det. Zero Dam is full of dangers. Be very careful. Ja, men just det. Okej. Okay. Ta bort dig då. Ta bort dig. Okej. Okay. Okej. Okay. Jaja, sånt här är lite tråkigt att titta på. Kom igen. Let's go. Jag vill bara in och åka. Tålamod på mig. Jaha, ska vi se då. Gillade ju det. Back on your feet, mate. Vänta, vart är den där? Oh, nice. Check it. My arrows are. Jaha, det är jag och två andra tjommar. Ja. Gillade ju det Blackout Infinite. Spelade det en del faktiskt. Det är fan, jag gillat de här extraction shooter games som börjar komma igång. Ge Tarkov lite utmaning. Vad är det bra? Find high value items and extract. Hello team. Hello. Vad pratar man då? Fan pratar jag som då? Who's going to metal break? Hello, hello. Hello. Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoop. It's my first game.
Okej. The mandelbrick and the deciphering devices have been located. All team members need to work together to get the brick and decipher it. Där är vi. Okej, försvinn bort. Protect the brick carrier. Crack it up and the whole team shares the goods. Jag fattar ju ingenting. Grab the manual brick. Så? Grab the manual brick. Got to the station. Jag ser inte ens vart Karne är. Han är där nere. Okej. Roger, Roger. Hello, follow me. Follow me. So? Jag vet inte hur mycket mag och grejer jag har. 130, okej, där så. Ja, det är skönt, okej. Du har inga speciella mag och så, okej. Är inte vi på väg åt? Är det viss? Fan, har de några bilar eller? Hur kan de vara så jäkla snabb de är? Det som att det var folk på hans igen väggen här, så jag vill inte skjuta, men kan inte hoppa över. Alltså, de är ju skit. Help. De måste ju ha en jävla jetpack eller något. Let's go. Ha, kom igen hörni, kom igen. Kämpa på bara, skitinken. Löp stark. Vet inte ens om man healar, ja. Enemies. Retrieval team is on route. Keep defending that deciphering station. Okej, jag kan lägga mig ner. Jag vet inte vad vi håller på med, men... Det händer inte så jävla mycket just nu. Det är mer en wild style dude. Hör han mig nu? Jag är inte med på vad vi gör exakt.
Guard decoding station. Vad fan håller vi på med då? Det händer ju liksom ingenting här. Bara jag som tycker det är svintråkigt. Is the ghost? What the fuck? Vad fan är det som händer? Rick duplication is active. Grab a copy while you still can. Hopp. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag har inte fan är det Tarkov här nu. Ja, det är så mycket gadgets och doningar, vet du. Man är... Nice work, operator. Nice, good job. Good job. Vad fan? Jag känner så här, grabbar. Vi hänger på dem här, får vi se. De verkar ha koll på vad... Jaha. Vad fan står? Drar ni igång cementbilen? Arrow in this spot, arrow, arrow. Arrow enemy. Arrow, vad är det något speciellt där? Snälla, låt mig bara komma upp och få... Flyter jävligt bra i alla fall. Jag måste ju in. Jag får ju nog bryt snart. Trodde jag skulle slänga mig genom en slänggrej typ.
Jaha. F1 gadget ready. Detection, track. Är det där spelar eller? Men jävla gamla Delta får spel är ruggigt bra. Jag skjuter bara för att jag vill ha någonting att göra. Jag står mig in och bort och så. Ja. Help! Don't fucking loot! Vad sa? Kom de dit bort så jävla snabbt. Jag har inte sett. Typ inte sett någon. Ja, har de här dödat helt team här nu men så typ. Jag tror vi missar lite action där boys. Girls. Men vi bidrar med en jävla kämpande. Svårt att veta om det här är bättre bulor eller sämre bulor. Penetration level 2. Penetration level 3. Ja, inte vet jag eller?
Inte vet jag. Känner lite att vi kanske måste... Vart var extraktorn? Ja, det var hans ping bara. Jag är inte helt såld. Jag är inte helt såld. Jag tänker det är så många som har pratat så gott om det här. Varför? Vad är det najsiga? Det är ju en lite... Tänker Warzone, känns ju som att det här är Warzone. Man är ute efter det då. Goodbye, good job. Men just i form av extraction shooters. Nej, jag vet inte. Det är lite svårt då. Svårt att komma in i de här spelen. Men samtidigt, när jag väl greppade DMC som var Warzones variant på det, så tyckte jag att det var ganska kul. Det ska jag ju inte sticka under stolen med. Men det var ju också för att man körde med kampisar, ska jag tro. Här hade jag velat ta mig upp. Kan jag göra det? Jag såg han. Har en spelare? Det var därför jag inte sköt. Jag ville inte röja mig om det inte var... Men coolt ändå att han sköt på måfå. Han visste att jag gömde mig bakom skyddet, så därför så. Nej, jag tror att vi lämnar det där. Lite oklart hur jag känner kring Delta Force faktiskt. Jag kör några runder till. Ni behöver ju inte hänga på där, utan Spelsvin säger tack och hej därifrån. Och ni får en fortsatt trevlig dag och så vidare. Så dyker jag vidare i det här. Ska vi se vad det är för någonting. Men tack för att ni kikade. Ha det bra.